Jaha. Ska man in och förlora på CS? Nej, det som är så trevligt. Ja, det är alltid kul. Okej, de här är dunderkassa. Det här har vi helvete. Jag kommer bli så pungare. Aj, jag börjar dunderägg bara för det. Du kan börja röra dig nu ungefär. Varför är vi off banan. På den. Ben? Då ansluter vi med våra två kompisar här nere. Ska vi gå in och ha? Ja, kör. Beror ju lite på hur det ser ut här. De där jag har rotat över. Ja, det ser ut så. Kolla pitt då. Nej! Långt. Äg. Aj! Äg. Lev här nu va? Vad är då? En är mid. Balkong. Balkong. Nere. Det var andra grann. Ursäkta. Shit vad han laggade. På site. Två på site. Två på site. Lev. Bra! Så snabbt. Yes. Yes. Det är så bra. Midrush, det är midrush. Nej, vadå? Han är inte död. Jag fick inte ens en assist. Jag fick inte... Jag skjuter på allt och allt jag ser. Nej, han är vid T-apps. Mellan T-apps och C-T-apps. Mid. Tack, äntligen. Ja, jag är clear va? Inte en aning. Bra. Ja, jag är clear. Det är så bra. Jävlar. Någon flashar så jag kan pika short. Jag flashar. Jag har redan gjort det. Håll käften. En short och en lång. Fick 66. Jag smokar lång. Så vi kan ta hand om honom en i taget. Sluta skjut. Lång. Jag minns tänkt bara. Långt, långt. Men det är du får nästan prova och typ. Aj. Vadå? Nick. Aj, i helvete. Nej. Han stod på. Jag hade nytt sån här också. Åh, oh, han är så jävla låg. Och så kommer den till och jag skjuter. Kuken gjorde 96 på honom och så sen föll han tillbaka. Han siktade på dig och fick mig. Hur ser det ut mig, med tekniska problemen? Nej, de är tillbaka. I alla fall inte. Nej, det är sämre. Nu vinner vi. Kör. Yes. En Köp ner till 2000 och rushar vi. Okej. Okay. Skit i nate. Vi tankar dem. Eller ska vi vänta på den första nate? Okej, okay, ska vi vänta? Eller ska vi springa? Ja, vi kan inte gå igenom det va? Det, okay, han kommer stå på halvväggen tror jag igen. Lite längre fram. Nej, nej! Jag kommer brinna upp. Oj, vilken tur att vi inte gick där. Men nu går vi där. Jag uppe på halvväggen. Halvvägg död. Innanför. Ja, det är bra. In och planta. Nu är jag inte med dig längre. Det är snyggt, darling. Till CT. Fan, vad bra. Där killar. Kommer han, window... Nu ser han körd. Han kom inte window. Vad jävlar, jag har inte hjälm. Vad jävlar, jag kommer inte ens upp på rediga. Bananpush. De är träd nu. Nere. Mid. Ja, nu stänker det.
hjälp med bomben här. Hild kan pika nu och sen så kör. Kör sen så. Pika lower. Ah, det är en här alltså. Var chansen han där? Han är huvudet eller... Va? En är Vietnam. Jag är topp. Akan är mid. Säker mid. Planta bomben. Är det på sajt? Nej, det är så dåligt av mig. En till, en då. Okej. Nej, du köpte av dig. Jag köpte av dig. Ja, oh, shit. Men det här har ni. En mid och en bil bara. Ja, det är väl. Han brukar stå på halvväggen, men det vet vi inte nu. Ah, pika han. Man, det är så dåligt. Oh. En pushar ner mid. En är nere mid. Och en är nere B. Bomben ligger lite... Kan komma här nu till höger för dig, Johan. Mid alltså. En är nere second. Eller går runt från slope till second. Snyggt. En är lower. Det där med. Alltså second. Okej, nu spelar de så här. Kan vi kontra det? Mm. Ja, det gör vi. De vet. En boiler, död. Wow! Bakom igen. Jaha, det är nere mitt redan. Herregud alltså. Nej men varför? Alltså de springer med det. Vilka jävla fjolla alltså. Jag försökte ta dig på repicken men jag kan inte. Ja, jag är med dig aldrig. Ja, då gör vi det här och så går vi av. Akta dem. Snyggt, darling. Tack för assisten. Ja, peak inte mid i alla fall. Har väl inte dig, Bingo, eller? Nej, han har väl mid. Ja, men det kan ju vara en short. Ja. Uppe. Ja. Förlåt för det kollet, Robin. Ja, vi köper. Okej, lyssna här. Låt dem komma ner i B. Vi står här och bara håller dem. När de är nere, det är då vi ska köra vår B-execut, eller hur? Det är då vi har lätt att ta dem. Borde inte vi kunna nejda ner han då? Jag har ingen nej. Nejda du om du vill. Och så kör vi en pik på det. En, två på B bland annat. Ingen träd. Bra trade. Ta den sista också. Det är förmodligen bara de på B. Han är jättelåg. Låg en decoy på... Hämta bomben också någon. Jag gör det. Hade en ganska rörelse bomb. Sweet. Fint. Två entrys av. Ja, men vi är bomb. Ja, jättebra. En. Nice. Mycket fint. Nu har du den där. Hild, jag kommer lägga flashen, din flash. Oh, där. En är lång. Kort. Akta topp. Det var någon. En låg på lång och en kort. Ah, han är i. Kort kan vara skadad av nöjd också, sannolikt. Så är han träd såklart. Och pikar just då. Ajajaj. Snyggt. Va? Oh, vad var han? Där nere. Ah. Han var... Lång Ja, nu spelar vi som... vet du fan. Detta är en köprunda, eller hur? Ja. Jag kommer börja rundan så här faktiskt. Jo. Och så kommer jag typ göra antagande att de inte pushar igenom min molly. Vilket är ett korkat antagande. Men det har de inte gjort. Jag är med dig sen så. Väldigt långt. Jättelåg, vit.
Snyggt igen så. Alltså, det finns AK bakom dig, men du kommer åt den där också. Jävla höna. Vad... Hur ser det ut för er? Jag smakar lång och så... Nej, en uppe! Två på... Stickspel. Två snabba. Det kommer vara Alling har smoke. Där har ni Alling in. Jag flashar över. Rakt samma då. Han är på coffins. Vad vi inte får glömma var att förra matchen som vi vann slutade 10-5. Det är lättare att spela CT. Det bara ta så många runder vi kan nu på T. Nu tar vi den sista. Snyggt, Alling. Akta kort. En är kort. Jag har inget syn. Snyggt, Alling. Två tagna av A. En är pink. Ja, pink. Sniper. Död. Snyggt, Alling. Vad i helvete händer? Ja, det är bra plant. Inte standardplant. Bra plant under sig. Hille lång. Bra, gubbar! Bra. Vad är Libba, eller hur? Library. Om man inte vet att det är ett bibliotek så kanske man inte tänker att det är... Det är inte ett bibliotek, det är en lägenhet. Det är det som är så... Kitchen på Mirage som är ett jävla... Men då var det väl en Libba på 1.6 då. Det är mycket mid, akta mid, jag sticker. Ja, det är det. Ja. Short. Åh, en ute då. Skoja, the fuck. Alla A. Ja, okej. Okay. Nej. Sight och Graveyard. Ligger fint. Ja, jag fick honom. Det där var... En till på sight, en till på sight. Ja. Knivare, kniv! Sista sight. Jag tänker inte pika. Okej då. Nej. En vid tre förlorade. Ja, ja, den var seg. Ja, det är bara bita ihop. Forsar vi eller? Granater. Åh, oh, vad lack jag blev där. Granater. Jag springer fram med kniven. Ja, det är en bra fråga. Men, en kniv är alltid förlåten. Ja, så är det. Hade du tagit kniven så hade det varit det bästa som kunde hända i en 5B eller 5-10 game. Ingen mot... Ja, nu kommer en picka på B. Vi behöver dig liv. Jag är uppe. Det verkar bara vara... Ja, de är mitt. Jag tycker det är mitt. En minus 70 lång. Kommer lång. Han kan vara CT vid det här laget. Akta här nu då, Johan. En är kvar mitt. Jag springer ner mot B, springer ner mot B. Jag går tillbaka. Nere. Sight. Två. Ja. Vänta på dina lakanrater innan du pikar ut. Drinkad lång. Vissa lång. Nej! Snyggt försök. Bra, bra exit. Viktig runda nu. Kör. En mot B i alla fall. Varning. Short smokat. Det kan... Ja, en är på lång. Han rotar tillbaka. Snyggt, Alling. En till toppen, en till toppen. Ja. Nu faller vi tillbaka och håller. Ja, det gör vi. Alltså, så fort du spottar den här hill måste du sticka till B-site. Nej! Skjul HP, pit, bomb. Wow! Men så kommer han... Alltså, hur spelar de här egentligen? Hallå. Nej. Sight.
Det är inte ditt fel. Not your fault. Nejda banan. Nejda banan. Oh. Jag tar min. Sen blir det en uppförsbacke. Sen blir det uppförsbacke, ja. En rätt rejäl sådan. Oj, vad mycket pengar alla har på. Det kan ja, jag har sparat av det. Ja, jag har sparat en liten duty. Det här kunde nästan ha varit ett kök. Ja, det är samma de här. Vad är... De tittar ner i marken. Ja, det är intressant. Känns så. Två short. Min dator eller... Hegis. Clear the area. Va? Vad? Va? Den var plantad standard. Jävlar vad man blir äten av bomberna. Men! Är ni taggade på en epic comeback, eller? Vi kan göra såhär. Vi gör såhär. Are you with me? Are you with me in this moment of doubt? Are you with me through this pitch black night? Can you see the dim light of hope in the far end of the tunnel? I know this won't be easy. I know this will take everything. But I know that if we stand together, hand in hand, that we can be their worst nightmare. Are you with me? They might have the upper hand, they might have more rounds than we, but damn, they don't have what we have. No, they don't have this team, this passion. So, are you with me? When I look upon you, I don't see losers. Neither do I see ordinary people. Heck, I don't even see champions, no. When I look upon you, I see nothing less than the divine descendants of God himself. This won't be a walk on roses. This won't be any hike in the midday sunshine. No, this will be a climb. A steep climb. But I know the view from the top of the mountain is 10 times better when the climb is hard. And I say it's worth a try. This journey will be a steep climb, not suited for anyone. But are we anyone? Are we ordinary people? No, we are the divine descendants of God himself. So I ask you once again, are you with me? Yes! Come on, reconnect. Om en minut så är det. Jag är på väg in nu igen. Nu vinner vi. Jajamän. Kom igen då, Gubbs. De kan pusha. Japp. Ja. Pusha B. Ja. Det är bra. Ja. Snyggt, snyggt. Viktigt. Vi stannar av oss, vi. För fan. Ja. Sätter mig i pitten. Jag ser till. Grenade out. Adil. Nej, det är sagt. Nej. Okej, sticker. Alling har det. Med shadow. Nej, så får han med. Kom igen. Fegis. Va? Va? Vad var det för Fegis? Jag träffade honom knappt. Det var Fegisen. Och du har det. Du har det. Newbox va? Du har massa nades. Jag har inte nejda honom och deffa. Nejda och deffa. Nej. Nej, fan också. Jag menar att det var suicidalt. Ja. Det var ju typ enda sättet att få det på. Jag har stack på A, så gömmer jag mig själv på B. Grenade, nade. Ja. Tack A. Tack A, okej. Okay. Alla A. Det är comeback, det är det. Ja, jag tror också det. Om det inte blir comeback så finns inga alternativ. Helt övertygad. Nu vet ni. Oj. Jag runkar på sajt alltså. Snyggt till. Oj, bomben. Bomb. Ska vi... Då måste Alling vi sticker. Alla. Alltså jag vet inte. Jag stannar dem. Men kan ha tagit den nu då. De kan ju lätt vara B. Jag gillar inte det att vi överger A. Känns nej men det gör vi inte. Jag har hela mid nu. Jag sticker ner en mid. Fan. Varför ska jag inte... Det är mycket B. Mycket B. Okej, en bra. Åh. Ja, nu har vi dem inlåsta på B. Behöver inte göra någonting. Pull. Okej. Okay. Oh. Sista är oklara.
Bra tag. Vill vi ha en AV? Ja, AV. Jättebra. A journey of 1,000 miles start with a single step. Det är konstigt när jag som svensk citerar en icke-engelsktalande person på engelska. Men det är den versionen av citatet jag hört. Mm. Fint, fint! Fan tillbaka där, Johan. Alltså, helt... Det är ett skott kvar, måste ladda. Hur djupt ligger den? Kan vi smaka av den här? Jag kommer smaka av nu. Okej. Bombe här, ja. Ja, smaka kvar alltså, det är bra. Äckade de? Nej. Alltså, det kan de mycket väl ha gjort. Vi har tagit dem, alltså, 1-1-2-2-1. Nu kommer de ju gå av, alltså. Ja, jag tänker att jag smokar här på momangen. Second. Jag har din rygg. Hur fan fick du tag i den? Akta, jag har avsmokat. Läck, jag har avsmokat. Jag kan inte se något. Jag fejkade nog B alltså. Sen så gör jag chansen att rutta A. Bomb droppar då. Kör. En till mer. Varför försöker de inte? Jag är topper också. Jag ska också sluta försöka i det här laget. Fel. Bomb. Fint. Ja, jag ska ha min AK kvar alltså. Bra plan. Kolla vad mycket... Jag har marginal för att ha kvar min AK. Vad gjorde de där? Så köper jag. Jag måste ha kit. Ja, det måste de ha. Ja, det får vi inte göra. Är det en Confucius quote eller tänker jag fel? Det känns inte som en Confucius quote. Att man inte får förlora matchen på en kit. Det är ju helt klart Confucius, så det var inte det han menade. En hoppar upp apparum. Japp. Yep. Banan. En död banan. Alling, du måste komma här. Det hade jag måste ha stått kvar. Bra! Du är med, det är så jävla bra. Det kan vara B-rush, det känns lite sånt. Det här var första på B-rushen. En gick upp från Vietnam, gick mot B. Wow, hjälp mig! Close, banan. Ja. Bra. Jättebra. Jag kommer över till B. Ja, Alling rotar ut. Då har vi inte lång nu. Då kommer då. Bomb här. Sista. Vill jag ihop det så har de detta. Jag gjorde 30 på dem, om någon mer har gjort något annat. Oh, mid. Bra, och så har vi en. Bra. Nej, ta Akon. Ja, ta Akon, ta. Jag köper Akon till mig själv. AV till mig. Okej. Gott gubbis. Jag smokar Alling, eller du kanske inte vill ha en smoke direkt? Jag vet inte vad du gjorde. Jävlar. Skjutare, va? Jag ruttar och sätter den här. Gimme. En hoppar upp window, eller sniper's nest. En AV mot banan. Den här en topp mid. Ja. Var med mig. Akta läck. Ja. Han är där läck. Ja, jag måste sikta, jag smoka. Jag håller bara boiler just nu. Nej. Tror de jobbar in. De kommer långt också. Lång död. Jag ropar tillbaka till A. Till B. Ja, stanna två på B. Ja, gör det. En upp balkong. Ja. Två där. Balkong.
Aha. Eller jättelångsamt. Oh! Yes. Han sparade! Han sparade! Alltså, jag tror att han inte hittar bomben. Det är enda förklaringen. Jag tänker. Folk har. Akta, läck, akta, läck! Det är mycket här på. Tack. Jag kan inte göra någonting med det. Jag kan ta han, kanske. Men mer än så vet jag inte. En till jappa. Jag kommer ha. Bra. Inte söka. En är mid. En var hotar ju nu. Nej, spawn mig med. Jag fick honom. Sista lång. En lång. Spännande. Jag gömmer mig på site bara. Svi. Fuck you. Ja, det. Men då, han kan ju gå runt CT. Ja. Till B. Det kan han. Han är B. Åh, vi har han. Hej. Bra call. Bra call. Hild, droppar du mig en... Har du ljuddämpat kolt? Ja. Ja. Ruscha B, ruscha B. Jag kommer B. Jag drar mot lång. Jajamän. Bra sen, så bara göm dig. Är de inne? Nej. Nej, men bomb har kontroll, så. Ja. Hur ser du på bomben? Lägg till. En maskrav här. Lägg fram det där, så ska du pika bara. Nej, nej, pika ingenting. Jag håller mid helt öppet. Ja, jag backar bak istället. Sorry att jag är tråkig, men det är viktigt att vinna. Nej, ja, det är bra. Jag tyckte jag hörde något av. Det är jag som hoppar runt. Okay. Kan de ha gått CT? Nej. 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 Det ser mycket till. Det finns ju en möjlighet att han... Han är slope. Jag är säker att han tar honom. Jag kollar slope nu. Han är... topp. Bra boys. Riktigt bra där sen så. Folk second. De smockar av. Alling, hur nära är du? Snyggt, Svi. Oj! De är ju till långt. Åh, jävlar! Det är folk här. Varför ligger den av i spån? Det är jag. Alling, du kan bli skjuten från short. Jag har skjuten från lång istället. Nej, ja. Det är lugnt, det är lugnt. Jag håller kort. Vi måste hålla B också. Jag går B, jag går B. Jag har B. Ja då! Bra, Simon. Kom igen nu, grabbar. Det finns inget att spara nu, köp varsin pistol. Bara köp. Köra likadant som vi gjort hela tiden. Nu. Ligger en till smoke spawn där. Ja, får vi det? Jaha, men inte jag. Okej. Okay. Jag förstod inte riktigt vad som hände där. Jag tror du droppade. Mycket B. Jag kan få din AK. Jag kommer mot B. Nej! Attans. Mitt. Ja. Bomben är väl B? Nej! Han kommer på CT. CT. Jag håller AVP, CT. CT. AVP CT. Okej, jag håller inte CT. Nej! Bra. Sista CT. AVP CT två mot sista. Två. AVP CT sista. Visar inte. Okay. Jag håller church bara. Han kan inte komma in church. Han behöver inte komma och se det heller. Han har sett det. Nära oss. Han har bomb.
Han är på kan komma bakifrån den på dig. Ja. Han är vid New Box ish. Oh, ja! Så jävla snabbt! Ja! Fan vad bra spelat killen! Det är helt sjukt! Oh my god, vilken comeback! Wow! Ja! Det är bra grabbar. Anka for believing in us! När det stod 15-5 skriver Anka, det är comeback, inga problem! Och 420, det är bra! Vänta, skämt in, gjorde ni comeback på det där? Ja. Va? Vadå? Let's go! 5-15, vad var det stod? Fan. Det stod nog 13-2 va? Det stod 15-5. What the fuck? 15-5 stod det, ja.